Tjena, Per här. Vet du vad de individuella VM-guldmedaljörerna från Seefeld, Sjuröte och Martin Jonsrud Sundby har gemensamt med Vasaloppsvinnaren Tore Björnstedt Bärdalen och även tvåan och trean från samma lopp? Förutom att de är norrmän alltså. Det är att de allihop kör med KV-plus-stavar, precis som vi gör. KV-plus är ett schweiziskt kvalitetsmärke som jag personligen har kört med de senaste 3 åren och vi har haft i butiken lika länge. Vi har valt KV-plus för att de håller hög och jämn kvalitet, de har väldigt skön pendel och de har avtagbara handremmar så du kan lossa från staven med ett enkelt handgrepp. Det senare kanske låter som en onödig funktion, men jag kan lova dig att när du väl börjar kört med det, då vill du inte sluta med det. Särskilt användbart är det ju när du åker ett Vasalopp där du regelbundet behöver äta och dricka. För det kan du då göra utan att behöva ta ur handen ur handremmen. Vi har ett flertal olika modeller från KV Plus i butiken för tillförsäljning. Och vi har även deras billigare stavar i uthyrningen. Så kom in till oss om du vill ha hjälp med att hitta ett par riktiga vinnarstavar.